Programmet presenteras av ATG. Hjärtligt välkomna till hela potten. Programmet som ska göra dig till en vinnare på Grand Slam 75. Och På söndag ska vi till Rättvik och vi har fyra miljoner extra i potterna. Och med oss från Travrånnen Spel har vi Fredrik Lindman. Välkommen Fredrik! Tack så mycket! Och hur ser du på omgången i stort? Ja, det är en rolig omgång och framförallt det här när det är jackpot så blir det ju extra spännande. Då, då har man lite överseende med om det är några andra svagheter i omgången så att säga. Så att, ja, Jackpoten väger alltid upp där. Tippar du på något speciellt vis analyserar? Kanske inte analyserar men man GS 75 då så, jackpot så har man ju jackpotpengar fördelade i alla potter till exempel. Då. Det är inte som på V 75 eller V 64 där alla pengar hamnar i, i högsta pot, i, i potten för sju eller sex och V86 likadant. GS 75 så är det ju alla potter eh, så att jag tycker att det faktiskt är ett bra upplägg och man kan få bra betalt både på sex och fem rätt också. Låter bra och, mm. och Rättvikstravet. Är det något speciellt man bör tänka på där? Nej, det är det väl egentligen inte. Mellanbana i Sverige, den är 1000 meter, den är rund. Upploppet 187 meter också, ganska medium. Så att, nej, det finns väl egentligen ingenting att säga om Rättvik. Varken hyllningar eller liksom klagomål är ju sällan på den banan. Vi kastar oss direkt in till den urstarka spiken som jag vet att du har hittat. Berätta mer. Ja, jag hoppas att den är urstark i alla fall. Hade varit för två år sedan, då hade det väl varit 99 procent i det här loppet. Vi pratar om nummer åtta, Månlykke A.M. här i GS 75-4. Eh, hästen som jag, som jag sa för något år sedan, två år sedan, var liksom den stora snackisen i kallblodsvärlden, den nya kungen. Eh, så har det inte riktigt blivit det senaste året, men jag tycker att nummer åtta, månlyckor har en väldigt bra uppgift på förhand. Vad är det du går på då? Är det de senaste starterna? Ja, men dels det. Eh, en häst som A.M. som har haft så hög press på sig har ju tävlat i tuffast tänkbara konkurrens hela tiden och då är det väldigt avgörande med positioner och sådär. I eh, Senaste starten satt han fast med rubbet kvar. Han har spottat bakom bilen nu, men det gör inte så mycket för att han har ändå läge för att komma till ledning. Det är en sporttrappa så att han har ju spottat av en anledning. Eh, de värsta motbuden invändigt Björn, Fanny, Volen, Nikolaj tog han sig förbi lätt från start eh, näst senast. Så jag räknar med att Gunnar Melander nu kan komma till ledning. Då kommer han få bestämma och då tror jag att han ska vinna här ganska lätt också. Och han har alltså inte vunnit sedan augusti 2022. Det låter ju väldigt alarmerande. Hur tänker du när hästen häst inte har vunnit på så länge? Ja, det är ju, det är ju sällan bra med en så lång liksom, segertorka, men han har inte gjort jättemånga starter sedan dess och ofta har det varit i stenhård konkurrens med lite svåra lägen och då hästen inte är en blixt från start heller, så han ofta hamnar illa till och får tuffa resor. Så att de flesta gånger har det faktiskt funnits anledning till att han inte har vunnit. Och en sån här bra uppgift det har han inte haft sedan augusti 2022 heller. Känns det som en jättebra spik? Det tycker jag verkligen. Med en sån här spik då vill vi ju kunna gardera friskt eller hitta drag som chansspika kanske. Var hittar du din första Grand Slam-häst? Ja, jag tycker att vi har en, en rolig häst i g 753 nummer fyra, nine points winner, min första Grand Slam-häst. Då letar vi oss till Jörgen Westholm igen, Solvalla tränaren nu från Sala. Mm. Och Kastrerad inför förra starten, vad betyder det? Ja, men han tävlar ju, gjorde tre starter i början på karriären. En eh, väldigt fin häst tycker jag, som alltså, kvala på bra sätt. så ganska fin ut i tävlingsdebuten också. Men sen började det strula, eh, galoppera och sådär. Eh, sen fick han ett uppehåll inför senast, blev kastrerad då. Alltså gick från hingst till att bli kastrerad. Gjorde första starten som Vallak senast. Han gick med öppet huvudlag då också istället för stängt. Han såg lite het ut innan, han var lite hingstig säkert de tre första starterna där och därför kastrerade man. Lugnare senast med öppet huvudlag och som Vallak Såg jättefin ut tycker jag. Hängde med lätt i ryggar utan att pressas. Så han gick i mål med krafter kvar och såg fin ut. Så att, det här är den här Med tanke på det så är han väldigt mycket bättre än vad man kan se i raden bara. Jag blir ju lite nyfiken med det här kring Vallak. om man ska vara lite specifik. Vad är det som kan bli bättre? Varför gör man det i regel? Ja, det är ju. Det är ofta att de kan slå knut på sig själva lite grann just när de är hingstar, att de blir liksom lite hingstiga och, sådär, och liksom lite stressade framförallt. de är ju hingstar, då, för liksom De vet inte om de vill hävda sig och har mycket testosteron och, och, och sådär. Så att, De slår knut lite grann på sig själva, liksom, framförallt psykiskt då, när de är hingstar. Och därför kan de bli lite lugnare när de är vallaker och kunna fokusera bara på tävlingsbiten istället för att fokusera på, på allt som är runt omkring, andra hästar, ston och så vidare. Och jag vet att du har en till Grand Slam häst och vi håller oss inom familjen. Hans R Strömberg har vi där. Berätta ja. om hästen du har hittat. Ja, hemmatränaren Hans R Strömberg här, g 756 Hans um, stjärna kan man väl säga, Exeravia uh, CD här, som har tjänat en miljon. Hon är fyra år uh, som jag tycker har en intressant uppgift här på, på söndag för att grälla. Det är ett fyraårigt sto och nu möter mm -hmm. hon äldre, både hingstar och valacker. Hur resonerar du där? Ja, det är sällan. Fördelen man möter, alltså de äldre har ju ofta en, en, en tuffhet som de yngre inte har. Samtidigt har ju de här yngre hästarna ofta en lite mer entusiasmisk inställning till tävlandet kanske än vad de här äldre har, de är lite tröttare. Eh, Serava ser är ju fyra år, om en månad lite drygt så är hon ju fem år, då är hon ju, klassas hon ju som äldre också. Så, att, så här på hösten eller sent på året så tar jag inte så stor vikt när en fyraåring möter äldre. Hon fick ju tidiga pengar på sig, Serava Ceder. Tycker du att hon, har det varit trögt och burit dem? Ja, hon var ju väldigt bra tidigt, så, att så kan man ju säga. Sen har hon inte vunnit lika mycket lopp senaste året som hon gjorde första året på tävlingsbanan. Men hon kvalade in till storkampionatet till exempel i år här och det är väl en liksom, då tillhör man väl till, till de topp 12, 15 bästa i kullen här. Så att, och jag tycker hon såg väldigt fin ut senast också med sparade krafter. Hon spurtade jättebra gånger före som två år efter Strul. Så att jag tycker hon faktiskt att hon har en väldigt fin form och Precis lite, lite som jag pratade med med månlyckor. Hon har en miljon på sig, ser av se det. Då tävlar man också i hög konkurrens hela, hela tiden. Så att det, då gäller också att klaffa lite för att vinna. Och det kan gå att flera startar, de har lite dåliga spår. Då är det svårt att vinna. Och lite svårt har varit med henne. Nu har du lyft fram två gränslämhästar. Är det någon av dem som du skulle kunna chanspika på ett system av dem? Eller är det garderingsträck. Ja men Om man pratar om den första 9-points winner så är det ju lite så där... Får man se bilprovstarter till exempel nu där han ser väldigt, väldigt fin ut och har tagit det senaste loppet på bra sätt så kan man få en väldigt känsla kring honom på tävlingsdagen. För Han har inte gjort så många starter heller. Han har bara gjort fyra lopp. Och Ser man då att förra loppet satte sig rätt och han såg väldigt fin ut och kanske öppnar bra bilprovstarter, då skulle det kunna vara en chanspik. Men så här någon dag innan så tycker jag ändå att ser det Ja, det är nog kanske hon då på förhand. Hon har ett jättebra läge, hon är startsnabb. Jag vet att Hanser kommer att köra för ledning. Kommer han dit så kör han där. Kommer han inte till spets så får han resa i främre träffen. Så att, och då är hon lika vass bakifrån som en ledning. Så att, ska säga, en av dem nu som man skulle kunna chanspika av är se det, Får man feeling på tävlingsdagen så tycker jag absolut att liksom, nine points winner kan vara en sån. Så att den är värd att hålla utkik på. på där. Då är det dags att sammanfatta tipsen från Fredrik Lindman. Och bästa spiken är nummer 8 Månlycke AM i GS 75 avdelning 4. Grand är fyra nine points winner i GS 75 3 och tre Serava CD i GS 75 avdelning 6. Och då får vi tacka tittarna och nästa söndag ska vi till Hälsingland och Bollnästravet. Syns då!